Sen 2010 fram till 2024 har försvunnit ungefär 100 000 hektar av åkermarken. Det ska motsvara 4% av den totala åkermarken i Sverige. EFN har tidigare rapporterat om planerna på en utbyggnad av Klagshamn i Malmö. Och trots decennier av diskussioner och protester har beslutet nu klubbats igenom i stadsbyggnadsnämnden. Idag bor här runt 3 000 personer. Om 15 år beräknas siffran vara den dubbla. Och när byggplanerna klubbades igenom i stadsbyggnadsnämnden så röstade enbart Vänstern och Sverigedemokraterna mot. Varför motsätter ni er byggplanerna här i Klagshamn? I första hand så beror det ju på att vi anser att vi ska spara den här åkermarken. Dels på grund av att vi behöver förstärka vår egen självförsörjningsgrad. De senaste 30 åren så har vår egen försörjningsgrad sjunkit med 25% och vi har blivit mer beroende av importerade matprodukter. Och med tanke på hur omvärldsläget ser ut så har det också försvårat transporter hit, vilket har gjort att priserna har stigit i höjden. Och just på den här biten som vi pratar om i Klagshamn, 54 hektar, så har man ju då gjort en uträkning från LRFs sida att i realiteten på mattallriken så innebär det 1 600 000 kilo potatis. Detta är ju då mark som är väldigt bra till exempel för grönsaksodling, och Skåne står ju för 70% av Sveriges grönsaksodling. Och vi har Malmö 5 kilometer längre bort, så det kan ju knappast bli närmare från jord till bord helt enkelt. Det här är en målkonflikt som vi tar på allra största allvar, och det är inte lättvindigt som vi exploaterar åkermark. Vi socialdemokrater tillsammans med övriga styret, Miljöpartiet och Liberaler, men även Moderaterna, röstar i bred enighet ja till det här planprogrammet, just därför att vi bedömer att det är ett väl avvägt planprogram som tar hänsyn till olika behov som finns, inte minst de samhällsbehov som finns ute i Klagshamn. Ja, även Miljöpartiet är alltså positiva till bostadsbygget i Klagshamn, trots att deras partiprogram anger att goda jordbruksmarker ska skyddas från exploatering. EFN har sökt Miljöpartiet som har avböjt intervju. Lagstiftaren har gett kommunerna ett utrymme att exploatera åkermark om det är så att väsentligt samhällsintresse föreligger, och det är den bedömningen som vi har gjort i det här fallet. Bakgrunden till utbyggnaden är ett avtal från 1988 då Malmö stad fick Klagshamns udde mot att Peab fick ett löfte om att bygga bostäder i Klagshamn. Peab hävdar att de i dagsläget inte har något pågående planarbete i området och avböjer därför intervju. Men Anders Olin menar att överenskommelsen mellan kommunen och Peab kan få allvarliga ekonomiska följder. Ekonomiska konsekvenser kan det ju faktiskt få för kommunen, för att det ska man också komma ihåg att det finns en annan problematik som går tillbaka i tiden där exploatören som har marken här har gjort en växling med kommunen, och då förväntar man sig säkerligen att man ska få bygga. Nu är det ju inte säkert att det blir så, det beror ju på vad politiken säger. Men det i sin tur skulle ju kunna innebära att exploatören stämmer kommunen. Ja, enligt Anders Olin kan Peab alltså stämma kommunen om politikerna av någon anledning skulle motsätta sig utbyggnaden. Stämningsprocesser och dylikt är ingenting som vi har tittat på eller bedömer som ens vara aktuella i dagsläget. Och eftersom vi har haft en god dialog i planprogramsskedet och vi ser fram emot en god dialog i detaljplaneskedet, så finns det ingen anledning att tro att bygglov inte kommer ges, i alla fall inte i detta skede. Efter kritik från flera partier i stadsbyggnadsnämnden har de höga byggnaderna i ursprungsritningarna nu bytts ut mot en låg bebyggelse på en betydligt större yta. Något som Jörgen Johansson på LRF är skeptisk till. Utav den totala arealen här så menar jag lätt du kan halvera och få plats med lika mycket bostäder. Om man tittar på planförslaget som det ser ut nu. Oavsett vad kommer att dröja innan planerna förväntas bli verklighet. Det tar nog en 7-8 år innan det händer någonting här ute på åkermarken, det tror jag.